Nu ska du få lyssna på en sångsaga som heter Nalleturné. Och när sagan är slut sjunger vi tillsammans sången Nallerock. Nalle älskade att dansa. Hon tyckte själv att hon var jätteduktig. Hon viftade på nallesvansen, skumpade runt och svängde med hela den mulliga, gulliga nallekroppen. Precis stannade hon framför en spegel, tittade noga på sig själv och skrattade glatt. Jag tänker bli en nallerockare, sa hon och dansade fram till klädkistan. Hon plockade upp sin finaste kjol, ett par glittriga solglasögon och en liten skaf. Hon satte på sig kläderna och beundrade sig själv i spegeln. Jag ser verkligen cool ut, utbrast hon beundrande mot sin egen spegelbild. Nu skulle hon bara berätta för pappa. Pappa lagade honungskaka i köket. Han tittade häpet på sin lilla nalleflicka som dansade framför honom i sin finaste kjol. Jaha, så du ska bli rockstjärna du, sa han och hällde smeten i en bakform. Ja, den coolaste i hela världen, sa Nalle. Alla kommer gilla mig och du kommer att svänga med i min dans. Se här! Hon dansade runt på köksgolvet, hoppade upp på stolen och vidare upp på bordet. Där dansade hon så vilt att pappa Nalle fick hålla i bordet. Men hörru, sa pappa, borde inte du kunna spela något instrument också? Det kunde väl vara roligt. Pappa rusade iväg och snart var han tillbaka med en gammal gitarr. Nalle tittade storögt på den fina röda gitarren. Den här kanske du vill öva på, sa pappa Nalle och räckte fram instrumentet till sin älskade Nalleflicka. Det är farmors gamla gitarr. Hon åkte runt i hela landet och spelade på nallefester. Det räcker om jag lär mig 3 ackord, sa Nalle glatt. Sedan kan man spela rock'n'roll. Hon drog snabbt över strängarna. Det här skulle bli kul. Nalle övade på sin fina röda gitarr och en dag gav hon pappa Nalle en bamsekram och gav sig av. Hon reste runt i hela landet och vart hon än kom jublade och dansade nallar. De fotograferade henne, bad henne skriva sitt namn på deras tassar och de dansade som aldrig förr. Alla älskade henne och hennes dans. Hon kunde verkligen spela och sjunga riktig nallerock. En dag hade tidningen Nallebladet en stor tävling där man kunde rösta på den allra bästa nallestjärnan. Och vem tror du vann? Ja visst, klädd i sin finaste kjol, glittriga glasögon och med sin röda gitarr på den runda nallemagen tog Nalle emot första priset. Tänk vad stolt hon var över sig själv. Nu åker hon runt hela jordklotet i en stor limousin och spelar för alla som vill höra på. Överallt dansar, skuttar och sjunger glada nallar till hennes musik. Hon älskar att se hur glada alla nallarna blir när de hör musiken. Hon älskar att vara nallerockstjärna. Men varje månad åker hon hem till pappa Nalle och äter av hans goda honungskaka. Då kryper hon upp i hans mjuka, varma knä, borrar in sig i pälsen och lyssnar sömnigt när han berättar en nallesaga för sin älskade nalleflicka. Hans egen lilla rock'n'roll-nalle. Det var